med pekpinnen i högsta hugg tänker vi att vi börjar prata om Lady Gaga. Precis, jag ska prata om hur bra Lady Gaga är i nya filmen. Men innan dess tänkte jag bara här, det är ganska märkligt att alla drömmer om att vara någonting annat egentligen. Att det finns väldigt många rockstjärnor som drömmer om att bli filmstjärnor. Och motsatt finns det filmstjärnor som drömmer om att bli rockstjärnor. Och jag tänkte bara som exempel på detta då. Här har vi då 4 stycken skådespelare som drömmer väldigt mycket om att sjunga. Russell Crowe, känd som Gladiator, Kevin Costner, Dansar med vargar. De är ju så pass seriösa i sitt musikutövande så båda de har faktiskt turnerat i Sverige de senaste åren. Mm. Med band som är lite så här country-rock-artade. Det är inte nu man ställer frågan hur framgångsrika de har varit. Nej, men grejen är sådär alltså. De är ju fantastiska skådespelare och okej som sångartister. Här är vi då många som känner en Cora från Downton Abbey, Elizabeth McGowan. Som är också väldigt seriös och spelar i London jättemycket med ett band. Mia Skäringer har ju också visat att hon verkligen vill bli sångerska. Var med på den här Bowie-galan på Globen. Men mer som exempel på att de är otroligt bra på det de gör och ändå så vill de göra någonting annat. Tvärtom så har vi då skådisar eller artister som vill bli skådisar. Frank Sinatra är väl den som lyckades bäst först som fick en Oscar för bästa biroll 1953 härifrån till evigheten. Justin Timberlake har varit förvånansvärt bra i bland annat Social Network. Rihanna liksom lägger på växeln nu och dyker upp i fler och fler filmer och vill det. Men jag skulle säga att den som har varit bäst, som har gjort den här rockaden bäst av alla, det är då Cher. Mm. Hon har varit fantastisk i filmer som Silkwood. Mångalen. Mångalen som jag faktiskt har plockat med ett litet klipp. Vi kan se det. Ja, det var ju jättebra. Men vet du vad? Jag kommer att nominera ytterligare en. Du får nominera nu om du vill. Tom Waits i Rumblefish. Tom Waits är väl... Han är ju Tom Waits, så att säga. Han är ju karaktär. Han är också bara med i 20 sekunder. Men alltså, det finns ju oftast en tendens att moralisera lite grann i alla fall. Det var lite ogin bara att säga att nej, men skomakare blir... Det är ju ganska tråkigt. Det vill jag inte göra, utan jag tycker bara det är fascinerande att man gör det. Så att jag är helt för det här. Jag bejakar verkligen att man provar på saker då. Ja, men de behöver ju inte riktigt... De har ju redan haft sitt dayjob, så de är ju så att säga blodpuddingen är betald. Precis, och de gör det bara av passion, verkligen. Och om jag tycker att Cher har varit den bästa hittills, fram tills faktiskt idag då. Då A Star Is Born har premiär, som är en historia som har filmats flera gånger förut. Och Lady Gaga är med och spelar då den unga, okända sångerskan som vill bli stjärna här. Och hon är faktiskt helt fantastisk. Vi har ett klipp här. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Is that me? That's you. You just write that now? Yeah. It's pretty good. I'm off the deep end. Watch as I dive in. Can I tell you a secret? I think you might be a songwriter. Don't worry, I won't tell anybody. But I'm not very good at keeping secrets. Wanda var ju här igår och fullkomligt sågade liksom, genusaspekten på den här filmen. Han var något stalkerartad liksom, och det är hans liksom, stöd som är hennes framgång och så vidare. Vad håller du med om det? Med all respekt för Wanda som mycket, mycket kunnigare i filmhistorien än vad jag är. Men jag måste faktiskt säga att jag tycker att den är superbra. Den här genspelten har ju funnits i de tidiga versionerna också. Och jag tror faktiskt att både Lady Gaga och då Bradley Cooper kommer bli Oscar-nominerade för den här. Den har ju premiär idag i USA och har fått fantastiska recensioner där. Och det är verkligen en sån där bred film som blockar fram tårar. Och jag då som är allergisk mot så här dåliga rockbranschscener, man brukar liksom sitta så här med popcorn och vill inte titta när de ska rocka till det. Det är som nyhetsredaktionsscener i deckare. Precis, precis. Men allt sitter. Det är otroligt bra film faktiskt. Mm. Och hon är fenomenal. Hon är helt fenomenal. Vad kul! Jag tycker hon är den bästa... Musikartist som har blivit skådis. Sa jag det igår? Man är inte sämre än att man kan ändra sig. Men på tal om då Cher,
folk uttalar det då share eller share, men det heter share. Faktiskt share. Ja. Som tolkar ABBA. Hon har gjort ett nytt album nu med ABBA-tolkningar, inspirerad av sin roll i Mamma Mia då. Och jag tycker att det är liksom en cirkelslut när hon gör det här. Folk har ju glömt att ABBA var ju faktiskt bortglömda i 10 år. Från upplösningen då 82-83 fram till början på 90-talet var det nästan ingen som pratade om ABBA. De själva har också sagt att de tyckte att nu är det slut då. Och då kom ju, revival kom ju då från gayvärlden. Framförallt den australiska gayvärlden, lustigt nog. Underbar film också. Underbar film. Priscilla, Öknens drottning, Muriels bröllop och då Bjorn Ugen, coverbandet som också var från Australien och spelade på gayklubbar över hela världen. Mm. Och Cher är ju liksom gaydrottningarnas gaydrottning. Så att hon gör det här känns ju väldigt logiskt. Vi kan lyssna lite hur det låter. Det är ju inte så långt ifrån liksom originalproduktionen. Musik, nej. Jag tänkte att hon behåller nästan den här karaoke-känslan som Björn Gen hade. Så att medan ABBAs produktionen är ju som Carl Larsson-målningar med massa detaljer. Det här är mer spraymålat så att säga. Hon sjunger, hon gapar sig genom ABBA. Vilket låter som en sågning, men det passar. Nej, det passar henne. Så att det passar många fritidssångare kanske. Precis, också. Precis, jag skulle säga att det är ett karaoke-album. Bra. Helt annan musikgenre. Punken har ju varit väldigt bra på, apropå gapa, och plocka någonting i samtiden och så bara skrika det rakt ut. Mm. Och det är ett legendariskt punkman som heter Mögel, eller Mögel som vi säger i Östergötland, som var samtida med Grisen Skriker och Ebba Grön. 4 kvinnor. Nu gör de comeback idag. Med en låt som handlar om det orangea kuvertet. Jag har faktiskt hört det. Ja, vi har hört det. Vi kan lyssna på detta. Antingen höjer volymen eller sänker. Mitt orangea kuvert. Mitt orangea kuvert. Mitt orangea kuvert. Sändningen är total. Resultatet kommer snart. Vad är summan av mina val? Det här är så bra. Ja. Det är liksom 2 minuter 20 sekunder. De bara vrålar mitt orangea kuvert. Och sen är texten om så här, om Postnord lyckas hitta hit så får jag värdet på mitt liv. Årets textrad tycker jag hittills. Ja. Bra, Mögel. Precis, 2 korta tips på slutet. Zainab och Sii, skulle jag faktiskt säga, min favoritsångare i Sverige, spelar på Globen ikväll. Så det är hennes största konsert någonsin. Ja, hon är hur bra som helst. Ett helt annat sorts tips är, det har kommit en box, Imagine, som jag tycker är John Lennons bästa soloalbum. Nu har det kommit en box som Yoko Ono har varit med och tagit fram då. Mm-hmm. Många såna här ljudmixar man inte behöver, men man påminns om vilket bra album det är. Och jag tänkte på han Maximilian Idol, som är den mest aparta deltagaren. Han borde skaffa den här och sjunga John Lennon nästa gång. Mm. Ett tips ifrån självaste professorn. Tack snälla! Tackar. Själv ska jag värma upp helgen med mitt orangea kuvert. Ja, vet du vad som lirar trummor där? Micke Maximenko. Ja, det är en arbetskamrat till oss. Alltså. Det, så vet ni det.